Varför börjar vi just här? Det här området ska vara lite djupare på. Okay. Och det är det man söker efter när man är ute och pimplar. Vi har tagit oss till Hillesjön norr om Gävle. För det är det där jag alltid har funderat på. Hur mycket ska man rycka egentligen? Det jag gör nu är att jag går ner och dunkar pilken i botten. Där är det fisk! Titta vilken fin fisk! Ja. Perfekt krokad här också. Hej, välkomna till Kanal Gratis och Sportfiskarnas program Nyfiken Pimpel. Den som är riktigt nyfiken på Pimpel, det är jag. Och därför har jag bjudit hit Matilda Lejon som är en grym pimplare. Matilda, kul att se dig. Vad tror du om dagen? Blir det några abborrar idag? Jo, men det ska vi nog kunna lura upp. Det ska bli kul. Du har hållit på ganska länge med pimpelfiske. Jag har hållit på i 16 år sedan jag var 2 år gammal. Härligt, då kommer du kunna lära ut en bra massa knep här. Det ser jag fram emot och det hoppas jag att ni också ser fram emot att ta del av. Innan vi går ut på isen så tänkte jag att vi ska prata lite om vad man ska tänka på då. Det är helt orörd sjö här. Vi har tagit oss till Hillesjön norr om Gävle. Nu vet vi att isen här är tjock, men vad ska det vara för tjocklek egentligen? För att man ska vara helt säker så rekommenderas i alla fall 10 cm bra kärnis. Det går att gå ut på lägre, men man rekommenderar det för att vara helt säker om man ska ut. Vad ska man ha med sig då ut på isen ifall det skulle vara så illa så att man druttar igenom? Ja, det viktigaste till att börja med är att ha isdubbar. Ja, så det spänner vi på oss. Det spänner vi på oss, ja. Och vad ska man tänka på annars då? Det är väldigt bra att ha någon med sig ute när man är, för då kan man få hjälp om man har trillat i vattnet. Ja. Och även så kan den larma om det skulle vara så illa. Just det. En sån här då? En kastlina. Perfekt att ha med sig ut. Den ska sitta med i ryggsäcken också? Ja. Så att den ska man kasta i så fall till personen som ligger i vattnet så att man själv inte ska riskera att bli neddragen. Just det. Ja. Då känns det lite som att vi är beredda. Ja, men nu tycker jag vi kör. Ja, kul. Ja. Härligt det att komma ut när det är så här ljust och det är underbart. Ja. Här ska vi ta och börja dagen. Ja. Varför börjar vi just här? Hur tänker du då? Jo, sjön vi är på nu, den är ganska jämndjup. Men jag har fått uppgifter om att det här området ska vara lite djupare på. Okay. Och det är det man söker efter när man är ute och pimplar. Det är lite som skiljer sig i miljön jämfört med vad det är resterande av sjön. Okej. Okay. Borrar vi bara ett hål var eller liksom gör vi flera hål på en gång här nu som vi kan fiska i det? Det vi börjar med är att vi gör varsitt hål. Aha. Sen märker vi då att det blir trögfiskat. Så kan det vara att abborren är borrskygg. Och då kommer vi slå flera hål i rad. Och sen så kommer vi då låta dem vila lite under tiden och sen fiska oss hål för hål då. Okay. Så då hinner det vila och abborren hinner komma dit. Vad ska vi börja med för utrustning nu då? Jag ska visa dig lite vad jag har. Ja. Till att börja med så ser ett pimpelspö ut här. Ganska mycket mindre än vad man använder till de flesta andra olika fiskemetoder. Det är då utrustat som så att vi har en pirk. Och det är alltså själva tyngden. Ja. Pirken kan ha olika storlekar, färger, former. De kan vara räfflade och så. Och de har olika gång i vattnet. Och sedan under så hänger en liten krok. Och det är då där fisken kommer nappa på. Det var en väldigt liten krok alltså. Precis. Du ska faktiskt få välja här vilken du vill köra. Ja, jag tror på den här som jag såg var lite räfflad på ena sidan. Den ja, där. Och den är även större än vad den andra är. Ja, men då provar vi 2 olika storlekar, får vi se om det är en skillnad. Men tanken är alltså att fisken ska hugga på den här lilla, lilla kroken och inte på den här pirken? Nej, precis. Fisken kommer då alltså attackera kroken som hänger där under. Av den anledningen att abborren, de är väldigt avundsjuka fiskar. Och de tror då att detta kommer vara en fisk som är på jakt efter den. Och då vill den då snabbare vara där. Ja, okej. Okay. Så det här är själva maten? Precis, det är maten där. Ja. Så om vi börjar möta ut lina så vi kommer till botten först. Okej. Okay. Nu har jag kommit till botten. Märker du när linan börjar kommit till botten. Så vevar du in tills du har ungefär spögla ner i vattnet. Ja, lite mer alltså. Tänk på att rulla neråt. För att annars så åker linan ut om du får napp. Och nu är den låst alltså? Nu är den låst.
Då åker inte någon lina ut. Men om den är så frigör du i ryggraden på spöt. Jaha, okej. Okay. Det var ju viktigt. Det blir inget vidare mothugg om man... Nej, precis. Har rullen uppåt då? Där är fisk! Den är bättre, ta det försiktigt. Den här är lite fin. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Jäda. Inte dra bara, inte dra. Nej, det är en abborre. Vilken jävla fisk. Ja, vi hann inte ens gå in på hur man gjorde och så... Den här var ju rätt snabb på alltså. Titta vilken fin fisk. Ja, perfekt krokad här också. Fint. Det ser att den gick på kroken. Ja, den här smaskade ju sig kroken, absolut. Vad tror vi att en sån här fisk väger då? Ja, en 4-5 hektar hade jag velat säga att den väger. Ja, vad fina. Kolla. De är. Så vackra. Ringfenan, den är riktigt fin. Nu ser vi ju, nu ska vi säga att det är ganska varmt ute idag. Så det är nästan, det är nollgradigt och det blåser ingenting. Så den här fisken klarar sig uppe ur vattnet ett litet tag här. Om det är väldigt kallt så ska man ju vara försiktig med fisken om man ska sätta tillbaka den. Mm. Nu ska inte vi plocka upp den här som matfisk nu, utan den här ska faktiskt få simma tillbaka. Ja, då sätter vi tillbaka den. Se om den vill bita på din krok istället. Ja, precis. Härligt ju! Ja, första... Det tog inte ens mer än några sekunder där. Det gäller att vara ute med rätt folk när man ska lära sig något nytt, eller hur? Toppen, Matilda! Super, nu kör vi och tar den. Tack för det! Det du kan göra är att du kan testa dig fram om du ska göra lite större ryck eller bara höja och sänka spöt. För det är det där jag alltid har funderat på. Hur mycket ska man rycka egentligen? Det kan vara allt ifrån att du ska ha helt still till att du bara ska höja spöt, sänka spöt. Till att du ska göra små vibrationer. Det får man liksom testa sig fram. Och du tog ju fisk med en gång. Så du... Fast det värsta är att jag kommer inte ihåg vad jag gjorde för någonting. Det jag gör nu är att jag går ner och dunkar pirken i botten. Ja. Det kommer göra att det blir... ett litet moln som bildas runt pirken. Lite aktivitet för den helt enkelt. Ja. Det fanns ju en anledning till att jag frågade dig, Matilda, om du kunde visa lite hur det här går till. Och det är ju att du är ju nordisk mästarinna i pimpelfiske. Precis. Berätta lite om tävlingsfisket. Ja, det är ju väldigt, väldigt aktivt fiske. Vi springer ju som illrar ute på isen och borrar. Och, så att det är väldigt aktivt. Vi sitter ju... Finns det ingen fisk i ett hål, då sitter vi inte längre än mellan en halv minut upp till en och en halv minut. Oj då. Nu vet ju jag, eftersom jag jobbar på Sportfiskarna, att det är ett öppet SM i år. Precis. Vad betyder det? Det öppna SM:et betyder att alla kan komma dit. Det finns alltså ingen uttagning till detta året. Så det är bara att ligga i hårdträning då? Precis, jag hoppas jag ser det på isen. Det är i Norsjö i Västerbotten, förstår jag, i april. Jajamän. Jag tänkte prova den här nu. Mm. Balanspek. Just den här är, som ni ser på färgerna lite grann, en del av Ge fan i våra vatten-projektet. Mm. Ge fan i våra vatten, det är ju ett projekt som några rockmusiker startade tillsammans med Sportfiskarna för att samla in pengar till fiskevården. Hittills har man samlat in över 1 miljon kronor. Och alla de pengarna går till fiskevården och vattenmiljön. De här produkterna som Ge fan i våra vatten har, de kan man köpa på Sportfiskarnas webbshop, sportfiskarna.se. Fisken finns här i området, Andreas. Ja. Har du känt någonting alltså? Jag har känt några som har varit här hos mig. Ja, nu tror jag, nu har vi någonting. Nu fastnade jag lite grann på isen här. Men nu har vi någon annan fisk här. Titta. Titta, titta. Det blev en liten gädda på Ge fan i våra vattenbalansaren. Det var en ganska kul fisk att fånga på ett sånt här lättspö. Precis. Det blir lite mer fight i det. Det blir lite mer fart. En sån här fisk på ett grovt jerkbaitspö, det hade inte blivit så mycket fight av det kanske. Jätteroligt. Härligt! Thank you.
Vi är ju 2 miljoner som fiskar i Sverige varje år. Mm. Det är ju en helt fantastiskt, ett helt fantastiskt antal människor som pysslar med det här. Och det vi gör på Sportfiskarna, det är ju att vi tar tillvara deras intressen. Och att vi också tar tillvara fiskens intressen och arbetar för att det ska finnas mer fisk. Så det vi gör, det är ju att vi värnar de strömmande vattnen. Vi bygger gäddfabriker. Vi tar ut barn och ungdomar på fiske också. I år kommer vi ta ut nästan 15 000 barn och ungdomar på fiske. För att de ska få prova på. Det är väldigt bra. Jag börjar prata nu. Ja, nu börjar den prata. Och isen pratar också. Ja. Det smäller ordentligt i isen idag. När man är ute och pimplar så finns det väldigt många olika pirkar. Men även väldigt många olika krokar. Som kan se ut på många olika sätt med många olika färger. Det finns allt ifrån de som bara har lim till att de både har garn och lim. Som nybörjare kan man tycka att det här är väldigt små saker. Men även stor fisk nappar på detta. Det såg vi ju bevis på tidigare idag då Andreas tog sin fina abborre där. I just min ask så är det väldigt mycket rött och gult. Då det här är den solklara favoriten. Nu har det varit ganska trögt ett tag här i hålet. Så jag ska ta och springa vidare till något till hål innan. Nej. Speciellt när jag tävlar så är det väldigt mycket i den här storleken som vi får oss av. Så det är en vanlig fisk för mig, men en, troligtvis en liten för dig, Andreas. Den är fin! Vad säger du om idag då? Jo, det har varit riktigt trevligt. Vi har haft väldigt bra väder, mycket fisk och du har fått gädda och en stor abborre. Ja, jag är väldigt nöjd. Tack så mycket. Har du lärt dig någonting då? Jag har lärt mig jättemycket. Hoppas att ni har lärt er någonting också. Kom ihåg att gå in på Sportfiskarnas hemsida, sportfiskarna.se. Följ oss på Instagram, följ oss på Facebook. Tack för att ni har tittat!